ska bara sätta på mitt Glorious 60 pack. Det gör jag nu i mars. Men min bädd är död så jag ska bara pusha. Yes, mitt keyboard fungerar som det ska igen. Nej! Jag brukar ofta vänta till en... Jag råkar köpa terrakotta. Skott är bra, det är bra, det är bra. Nej, skott är bra. Okay. Yes, vårt team bredvid oss är eliminerade för de disconnectar. Vi har kommit dra på Aqua. Pink också eliminerad. Vad händer? Eller hur? Jag ser bara bed disruption hela tiden. Det är allt jag ser. Vi har en gratis här. Kan du dra till Dian som är lite snett bakom oss? Eller det är ingen Dia där. Och där är Dian. Jag bygger från den här bridgen här. Åh, jag kan redan köpa järnarmor. Vad kan du köpa järnarmor? Det var jättemycket järn i den där. Genen. Ja, det känns inte jättekonstigt. Okej, 4 diamanter. Vad ska man ha med 4 diamanter? Nej, men du kan köpa med sharp. Sharpness. Sharpness och protection. Vad ska vi börja med? Vi kanske börjar med... Sorry. Vi börjar med sharpness då. Kumo. Ska vi dra till mitten, eller? Det känns som att vi inte är jättemånga på att öva ta ut. Mm. Jag börjar dra in till mitten. Sharpness. Det kanske är en jättedålig idé. Gott, hur mycket guld har du? Jag behöver 4... Where's the Grey? I want to kill them. Tjena Grey! Jag är här. Var är du? Jag är på Grey. Jag drar, du vet. Men var är Grey då? Bredvid Pink. Pink, oh, herregud, då? Grey var bra. Men han flyr. Som en liten babian. Det är inte vi Grey, eller? Varför dör din fjäs? 8 emeralder fick jag av han. Grey kommer till vår bas! Leo! Hej! Voida! Jag är Ems på mig! Det här var sämst. Ja, du ska du veta, han var sämst. Hej då, dra iväg med dina 3 HP! Det är bara så mycket obsidian får man för 4 Ems. Man får 4... Obsidian, eller? Mm. Then we need more. Nej, men vi har, ja, 8. Och vi kan begin hela vår bed. Men du håller kort när ni kommer. No one's coming. Jag vill hellre se. Okej, båda två köper Lunar Flames. Ser du det? Ja, jag ser. Okej, då han går ner där. Ska tro att du får honom. Nej, ja. Vi har obby, Leo. Vi har ändå försprång. 2. Köpte 2. Jag har köpt 1 förut. Jag har fightat nu, så... Det är en bra runda. Tack för dina 3 diamonds. Ja, de vet att vi har obsidian, men det är ingen annan vet. Blå, jag är eliminerad! Och det är något man inte har. Skott, jag har 4 M's och 4 dagar. Och de har 9 armor dock. Okej, okay, men jag fick deras bädd. Nej, jag har 6 stycken, vad heter det? Chris is bad at game. Jag har 6 diamonds och 4 M's. Jag ska komma tillbaka hem. Dragon Ball. Ska vi köra Dragon Ball? Nu är jag här. Oh, sheesh. Men han är ute. Nej, han är inte ute. Var är det? Yes, bra Leo. Jag tror att han har invis eller någonting sånt också. Yay! Det där var ett bra exempel hur man vinner Bed Wars. Eller? Nej, japanen var ju där. Jag med. Wee! Nu kör vi, Leo. Okej, Scott, jag bygger trä, okej? Okay? Jag bygger trä direkt, så ge mig guld. Vi ska på blå här. Nej, ja, jag ramlar ner i vården. Jag har inte mycket block, så du vet. Nej, men jag tog 2 blocks då, liksom. Det är fine.
Kör. Skottet, de har... They know we are on our way. Han är på mig, Leo! Han är död. Han mobbar mig. Okej. Bryt din babian, han har... Lite. Hur når han mig sådär? Range hacks, eller? I don't know. Eller så han bara bra. Haha! Jag tror att han drar, springer tillbaka, eller? Mm. Men redan hjärnor på det. Då var det ingen idé att köpa 10 timmar, jag kan använda det sönder. Yeah, boy. No! You wasn't allowed to do that. Edit story. Nej, det var en andra snubbe som dog. Jag trodde det var han som dog av det. Det gör ingenting, så jag tycker att vi kan köra tillsammans. Att jag var bakom lite tag. Röd och blå, det är den enda teamen som finns här. Och blåa, två blå kommer på våra, tre blå kommer på våra, Leo. Yeah, boy! Leo, hjälp mig i mitten! Det är snubbar i mitten som är... Va? Det är hon ni måste få bort. Från existens. Yes! Vände! Jag vände. Disconnecta! Jag gillar inte The Bridge så mycket. Okej, så kolla här. Nathan brukar visa sina... Nej! Skott, sluta! Det är olagligt. Det är olagligt. Nej! Du gjorde en på mig, och då gör jag på dig. Tack. Så jag var asnär på dig. Du hade det där. Hej, båda åt ut. Nej, jag laggar om mycket. Yes. Nej. Nej, jag dog. Yes, yes. Nej. Vi kör inte en enda block. Kör. Men du har haft! Leo, hur kunde du nå mig för så här långt avstånd? Det känns mer som en duell där än en... Man får inte breaka eller, Leo! Men sorry då, bygg igen då. Döda mig och sen bygg igen. Nej. Kanske så får du bygga igen, inte jag mål. Ja då. Inte. Inte med rött! Jag måste ha rött. Jo, men det får bli rött, okej? Okay? Mm. I love red. Red. Jag love red, ja. Jag älskar rött. Nej! Nej! Nej, Leo! Nej! Alltså det var nära den. Det var nära att ja. Men du ramlar ner i ditt egna hål. Kör utan bow efter den som får den här. Are you sure? Men du får ju den. Du tar ju den. Nu kör utan bow. Den är här. Yes! Dina hacks är så himla dumma. Vad har du för hacks, Leo? Jag vill ha dina hacks. Jag har inga hacks. Stop the cap! Jo, du har hacks. Du har the bridge hacks. Nej, jag hoppar i bojen. Okej, jag hoppar i den själv. Okej, jag behöver försöka frukost nu. Okej. Hej då.